hopp, tjena. Idag ska vi lära oss kickflip. Ja, det du gör när du kickflip är att ta framfoten snett här någonstans. Kan ha den hur långt ut du vill. Brukar vara lättast om du har den lite längre, nästan på mitten av brädan här någonstans. Och sen bakfoten kan du ha så här någonting. Sen när du trycker ner bakfoten så drar du framfoten snett utåt. Och där istället för att dra en rak fram som poly. Och sen catchen gör du nästan av dig själv. Sen är det bara landa. Smukt. Kickflip, för det är ett skönt trix, så kör vi frontside och backside 180 nästa gång. Ja. Ja.